Varmt välkomna till Svenska Akademin och detta års tillkännagivande. Jag heter Mats Malm, jag är Akademins ständiga sekreterare. Akademin har just sammanträtt och det är dags att meddela beslutet om vem som tilldelas årets Nobelpris i litteratur. Very welcome to the Swedish Academy. My name is Mats Malm, I fill the function of permanent secretary. The Academy has convened and can now announce its decision on the Nobel Prize in Literature. Nobelpriset i litteratur år 2024 tilldelas den sydkoreanska författaren Han Kang för hennes intensiva poetiska prosa som konfronterar historiens trauman och blottlägger människans sårbarhet. The Nobel Prize in Literature for 2024 is awarded to South Korean author Han Kang for her intense poetic prose that confronts historical traumas and exposes the fragility of human life. Jag nådde precis Han Kang i sitt hem. Hon hade just avslutat middag med sin son. Det verkade vara en stillsam dag i Seoul. Vi har kunnat tala lite grann om december och vad som ska hända där. Men framförallt så glädjer jag mig åt att tala mer med henne efterhand. I was able to talk to Han Kang on the phone. She was having an ordinary day, it seems. Had just finished supper with her son. She wasn't really prepared for this, but we have begun to discuss preparations for December. We look very much forward to meeting her here then. Jag lämnar nu ordet till Nobelkommitténs ordförande Anders Olsson som kommer att berätta om pristagaren. Efter det kommer ledamöterna i Nobelkommittén Ellen Mattsson och Anna-Karin Palm att svara på frågor i individuella intervjuer. I now give the floor to Anders Olsson, chair of the Nobel Committee, who will present the laureate. After that, committee members Ellen Mattsson and Anna-Karin Palm will be answering questions in individual interviews. Thank you.